Tjena, Micke här från Hyrmaskiner. Du vet väl om att vi har en helt ny butik på 240 kvadratmeter och 1500 kvadratmeter förvaringsutrymmen. Kom in till oss i butiken när du planerar att renovera badrummet, byta golv eller varför inte skruva upp tvn på väggen. Vi har utrustning till det mesta, både för uthyrning och försäljning. Välkomna till Hyrmaskiner Lindesberg.